Hej. Jag skulle vilja ha en... Jag ger lite förslag. Ja, tack. Här har vi en Anne Grönvall chokladtårta. Okay. Här har vi en Håll om mig tårta. Här har vi en Melodifestivals rösta på Anne Grönvall Håll om mig tårta. Ja, här har vi en avundsjuk tårta. Vad ska det vara? Någonting du, som frestar kanske? Du! Ja. Jag känner igen dig. Äsch. Melodifestivalen. Ja. Vad heter den? Min kärlek. Det är det som en kärleklamp, va? Ja, nej men du kan väl sätta den ner där då, så ska jag ta och visa dig kärleklamp. Slå dig ner du, så kommer jag och tar hand om dig. Jag tar nog den här kom och håll om mig Nanne-tårtan ändå. Toppen, det var ett klokt val tycker jag.